Vi har pratat mycket om idag om digitalisering och hur IT-avdelning och verksamhet ska samarbeta. Men ibland handlar det om att IT-avdelningen behöver förändras. Och Katrin Ditz, CIO Uppsala kommun, du har jobbat jättemycket med det här i Uppsala. Hur såg ditt uppdrag ut? Ja, när jag började i Uppsala kommun för 2 år sedan så fanns det en väldigt stor grej på gång, och det var att den dåvarande majoriteten hade bestämt sig för att outsourca all IT. Och det i sig, alltså bakgrunden till det var ju att man inte var nöjd med läget så som det var. Och det blev en ganska het politisk strid runt det på ideologiska grunder, så det handlar egentligen inte om IT. Men, och den dåvarande oppositionen sa att vi tycker också att IT behöver förändras, men inte på det här sättet. Vi kommer stoppa outsourcingen om vi vinner, och där var vi. Och sen hade vi de som jobbade med IT internt, som då var mycket mer utspridda än vad de är idag, tyckte de flesta, och de flesta som sa någonting i alla fall, att det här var ingen bra grej. Och de kände att de liksom fick kanske klä skott för att kommunerna hade brustit i att styra över IT och ha några strategier som höll och sådär. Så var det när jag började. Mm. Och då var ju mitt uppdrag att bygga upp en strategisk stab och sen driva outsourcing av produktionsdelarna. Mm. Men i samband med valet då, några månader efter att jag hade börjat, så ändrades ju det uppdraget ganska drastiskt. På ett sätt, därför att det var inte längre aktuellt med outsourcing. Men det fanns ju samtidigt en sak som alla de här hade gemensamt. Alltså alla politiska partier, kommunledningen och personalen. Ingen var nöjd med nuläget. Mm. Så det har verkligen... Så vad gjorde du då? Du fick inte outsourca och ingen var nöjd. Nej. Så vad blir ditt uppdrag då? Ja, alltså att få IT till någonting som hjälper kommunen att utvecklas. Det var ju det vi behövde. Men jag startade i var är den gemensamma nämnaren. Så det där, att alla var överens om att det inte var bra som det var. Det var liksom startpunkten. Där börjar vi, för där finns det enighet. Och sen så gällde det ju att samarbeta. Inte bara med de som jobbar med IT, utan med alla verksamheterna. Så att vi fick ju ett nytt uppdrag då. Det var att komma tillbaka med ett förslag på en ny långsiktig inriktning för IT. Mm. Och det där fattade vi snabbt, att det där är inget man sitter 2-3 strateger på något rum och klurar ut, utan det där måste vi jobba ihop med. Så vi började med att skanna av och samla ihop allt vi visste om vad som pågick, och få liksom stort engagemang. Vi jobbar öppet på intranätet och så här, vad är det vi har för behov på gång, vad är det vi vet, och så snickrade vi ihop. Vilka pratade med då? Även med verksamheten då? Ja, verkligen, absolut, med verksamheten och med de som jobbar med IT, alltså båda delarna. Våra förvaltningsdirektörer som är motsvarande affärsmålschefer och driver ganska olika verksamheter. En kommun har ju väldigt bredd med sin verksamhet. De var väldigt aktiva, och sen människor hos dem som de utsåg eller som på något vis hade var stakeholders i de här frågorna. Så väldigt brett med verksamheten, och samtidigt med IT-organisationen. Uppdraget var också att samla ihop IT till en organisation. Mm. Och det skedde ju parallellt då. Och de där har stärkt varandra, tror jag. Mm. Att vi kunde få ett snack med verksamheten, det hjälptes också av att vi hittade de som jobbar med IT i verksamheterna och samlade ihop oss till en organisation. Men det där är ett digert arbete. Att man har ju, fortfarande så ska man ju producera det som organisationen behöver. Ja. Och så ska man bygga ett stort förändringsarbete. Ja. Hur lyckas man med det? Ja, två grejer. För det första, att göra en gemensam agenda. Vad är det vi faktiskt ska få gjort? Att liksom lyckas koka ner den till en tydlig bild. Mm. Det här är målet. Mm. Det var en grej. Och vägen dit var ju via det här att samla upp de behov vi redan kände till och så. Mm. Det är det ena. Och det andra är att använda den kompetens som finns. Alltså att jobba med den energi som fanns. Och den var hög. Mm. Även om man kanske hade varit besviken eller inte hållit med om den här inriktningen outsourcer, så fanns det ju mycket energi i att vilja förändra. Mm. Så förändringsviljan, den verkligen var där, och att hitta den och öppna upp den och hitta någon slags gemensam riktning. Då blev det fart. Ja, och det där är också intressant, för det har vi pratat om tidigare idag, just det att man många människor säger jag älskar förändring, men när det kommer till kritan så är väldigt många rädda för förändring. Hur tar man hand om den rädslan? Ja, alltså det finns ju de som till och med säger att människor inte vill förändras. Det hör vi ganska ofta. Och jag tror genuint inte på det. Mm. Jag tror inte det. Jag tror att de människor får vara med och liksom checka in och vara med och bidra. Mm. För det tror jag är grundläggande. Mm. Det vill vi. Då det är så man möter rädslan. Mm. För rädsla handlar om någon slags ovisshet.
Ja. Vi har behov som människor känner oss trygga och blir bekräftade. Mm. Och får vi vara med och bidra till hur och vad den här förändringen går ut på. Mm. Förutom att förändringen blir mycket, mycket bättre därför att mer kunskap kommer in så kommer ju människorna med. Mm. Vi vill ju inte få något färdigtuggat i oss där vissa perspektiv är bortglömda, utan vi vill få vara med. Så om man släpper in och öppnar upp och liksom sänker garden väldigt mycket, tror jag, och pratar öppet. Och hur lång tid tog det här arbetet? Ja, alltså om man räknar från majoritetsskiftet då, när sourcingen stoppades, då hade vi en liten limbotid där direkt efteråt. Sen kom vi igång, det var i november 2014. Sen kom vi igång på riktigt med att bygga ihop den här strategin och samla ihop organisationen i januari 2015. Och första juli 2015 så hade vi samlat ihop IT-organisationen. Och i oktober så beslutades den här nya långsiktiga inriktningen av IT. Men den var egentligen färdigskriven till sommar. Så det tog ett halvår. Sen är det ju en politisk process som tar lite tid. Mm. Så ett halvår då. Det är snabbt jobbat. Ja, det är det. Det är det. Men så fanns det också väldigt många väldigt duktiga människor som ville bidra. Mm. Det är ju det viktigaste för hastigheten. Mm. Och du har ju fått en utnämning. Årets offentliga ledare. Hur känns det? Ja, jättehäftigt. Ja. Jag kunde inte ana att det var. Jag har aldrig fått något pris på det sättet förut. Så redan vid nomineringen, när jag var en av åtta nominerade, så var det jättestort. Och sen att få det där priset, det var galet roligt. Men jag måste ändå fråga, mitt i det här arbetet, när du liksom både ska hantera det dagliga och förändringsarbetet, fanns det dagar när du tänkte så här, vad har jag gett mig på? Nej. Nej, det fanns inte det. Det fanns dagar när det var för jobbigt och sådär. Alltså man tappar tålamodet och känner sig frustrerad och så. Det har jag varit också. Men jag har inte tvivlat någon gång. Mm. Och jag älskar det här. Jag tycker det är så roligt jobb. Så att nej, jag vill ha det fortfarande, varenda dag. Härligt, kul att höra. Tusen tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Tack.